Hej, vad heter du och vad läser du för utbildning? Hej, jag heter Malin Eriksen och jag läser på KUP-programmet, eller teknisk fysik med materialvetenskap. Varför valde du den utbildningen? För att den är ganska öppen samtidigt som den är ganska teoretisk. Och materialfrågan är så pass bred att man kan jobba med nästan vad som helst när man går ut. Och det gillade jag. Vad tycker du är det bästa på din utbildning? Det bästa är att man kan inrikta sig på nästan vilket material man vill. Allt från biomaterial eller trä eller material som går in i kroppen till stål och alla möjliga saker. Liksom. Och det är roligt. Varför valde du just Uppsala? Jag valde Uppsala för att det är en studentstad och för att man hör mycket om den och för att staden är väldigt fin. Jag var här på besök när jag gick gymnasiet och fastnade ganska direkt för Pollaksbacken faktiskt. Så det är egentligen därför jag är här. Vad vill du att din utbildning ska leda till? Till jobb. Till ett intressant jobb. Som är ganska omväxlande och där man aldrig riktigt vänjer sig. För det tror jag att jag kommer behöva. Det vill jag ha. Varför finns inriktningen materialvetenskap? Den finns för att man på Ångström är så himla bra på material. Man inser inte det förrän man kommer hit, men Uppsala är faktiskt en av de städer, eller inte en av de städer, men Ångström är en av de platser där man är nästan Sverige bäst på material. Det är jättestort här och det finns många forskargrupper som är väldigt långt fram inom forskningen. Och det är väldigt spännande. Det knyts väldigt mycket an till utbildningen också. Och man har mycket föreläsare som är väldigt entusiastiska för sin forskning. Det är väldigt kul. Inom vilket område kan man arbeta efter att man har läst din utbildning? Man kan jobba väldigt brett. Man kan jobba som säljare eller som konsult. Man kan doktorera eller man kan jobba på alla möjliga materialföretag. Material finns ju överallt, men vanliga företag är ju Sandvik till exempel som gör hårdmetallskär och arbetar antingen på labb eller som utvecklare. Många blir ju utvecklare inom olika saker, men även inom isolationsbranschen eller det finns överallt. Det finns ju smarta fönster också som kommer mer och mer och det är ju också materialare i stor utsträckning som jobbar där. Så överallt skulle jag säga. Är det någon speciell inriktning inom material som du känner att du är mer intresserad av? Jag tycker solceller är jättespännande och det känns verkligen som morgondagens teknik lite och att det finns mycket att utveckla där. Så jag tycker det är otroligt spännande. Och då handlar det ju oftast om att lägga tunna beläggningar och jobba med det. Och det finns jättemånga olika tekniker för det. Så det är verkligen jätteroligt tycker jag och framtiden liksom. Så det är spännande. Hur är stämningen på programmet? Den är väldigt bra. Det är ett ganska litet program. Man har tagit in en årskurs till för några år sedan när man började ta in två. Så det är lite att alla känner alla. Och det är väldigt, väldigt mysigt skulle jag säga. Jag gillar det. Vilken nation är du medlem i? Jag är medlem i Vedala, för jag kommer från Dalarna. Så därför vart det den. De har också väldigt mycket bostäder. Det är kul. Du har valt att engagera dig i kåren. Varför har du gjort det? Jag har valt att engagera mig för att det ger ett väldigt stort mervärde till studierna tycker jag. Man får väldigt mycket vänner och man lär sig väldigt mycket. Och man får andra kvaliteter än vad utbildningen kan ge dig och som jag tror uppskattas av arbetsgivare också. Att man lär sig andra saker än sin utbildning helt enkelt. Är det någonting speciellt du känner att du har lärt dig? Ja, verkligen. Eller framförallt så är det väl att hantera människor. Och dels jag har varit ekonomiskt ansvarig i ett av våra större projekt, så en del ekonomi, men också att få förståelse för att driva projekt, hur man kan lägga upp det för det och skapa sig en tidsram på ett annat vis liksom. Det är väldigt roligt helt enkelt.